Ja, nästa då. En bil bromsar in. Hastigheten i kilometer i timmen efter 10 sekunder kan beräknas med uttrycket 72 minus 8t. Beräkna uttrycket och tolka uttryckets värde då. Att beräkna det är så lätt, men tolka är lite svårare. Okay? Men vi ska prova. Då har vi t är lika med 0. Det betyder att det är innan du bromsar. Okay? Det är ingen sekunder har gått in där. Så vi ska titta. Det blir här 72 subtraherat med 8t. Då har vi 72 subtraherat med 8 multiplicerat med 0. Så har vi 72 kilometer i timmen. Det betyder att innan du bromsar in, då åker du 72 kilometer i timmen. Men om t är lika med 4 sekunder, 4,0 då, sekunder vi pratar om. Då har vi 72 subtraherat med 8 multiplicerat med 4. Då 72 subtraherat med 32. Så har vi 40 kilometer i timmen. Men när du har bromsat då efter 4 sekunder, då åker du 40 kilometer i timmen.